Det vart en mukbang idag. För er som tittar så har vi lite tekniska problem här som vanligt. Nej, ja. Smaskar ni mycket? Nej. Praktiskt känns det som en riktig smaskare. Nej, inte ens när jag själv. Jag tänker på det bara, nej fan, det här känns jätteäckligt. Jag får inte. Det beror på vad jag äter. Soppa. Ja, men det måste man låta när man äter. Välkomna till poddavsnitt nummer 63. Wow. Ja, vi ska vara hjärtligt välkomna till en helt ny poddavsnitt här med Conflicts Konstiga podden. Här sitter vi igen. Det är den 4 december 2023. Måndag. Det är måndag. Åh, imorgon är det 5 och då kommer den officiella trailern ut av GTA 6. Tror vi. Ja, men det är det rumor. Det är rumors, ja. Det borde jag. Ja, det är måndag. Det har varit en helg precis. Mm. En fyllehelg för alla tre. Mm. Nej, inte halv. Fyllehelg. Nu behöver inte överdriva. Två timmar. Vi drack lite bara. Alltså, det, jag har på, vi kollade igen. Vi gjorde en liten video förut när vi bakade pepparkakshus. Baka gjorde vi inte. Baken. Vi byggde pepparkakshus fulla. Ja. Det är så gammalt. Det är så gammalt. Ja. Och den videon, jag höll på att garva igen. Men vi hade en twist på det här. Vi körde ju som vi brukar. Blindstöv och dum. Blindstöv och dum. Nej, vad fan heter det? Blindstum och döv. Heter det så? Ja, inte dum. Du vet, jag skickade ju den här Marbo-klippet. Ja. Ja, där kör man ju blind, dum och stöv. De har tagit det rakt av oss. Det är ju det. Vi började med det för ett länge sedan. Två år sedan började vi med det. Ja. Och vi var först i hela YouTube. I hela YouTube. Inte ens i USA om du ser det. Nej, ingen. Vi kollade. Ja. Vi sökte blind Steven Dame. Och vi fick inte upp någonting. Nej. Så jag antar. Ja, vi var ju först. Ja, lite juletid där. Vi har precis käkat en liten julebulle. Mm. Julebulle. Den var god. Ja, det var det faktiskt. Mm. Shoutout till Filles morsa. Och någonting som ni har ljugit med om hela mitt liv. Det är att bullpåse på finska pullapussi. Det är det. Nej, jag frågade en finne. Det är... Nej. Jo, det är det visst. Fan vad de skrattade åt mig. Nej. Men det gjorde de. Nej. Jo. Om jag söker på pullapussi. Sök bullpåse på... Nej, då vill jag att... Sök bullpåse på... Jo, men det finns flera namn. Här har du. Bullpåse. Det står ju visum på alla. Jo, men om jag söker på pullapussi så kommer det upp bullpåse. Ja, om vi har några finska följare så får ni gärna kommentera. Det får ni fan göra. Ja, nu är det dags. Här är, kolla, minipussi. Åh, jävlar. Ja, det är minibulle. Men det borde ju finnas flera namn. Jag vill ju, det är som vi har. Bulle, kanelbulle. Men det är ju fortfarande en bulle. Lussebulle. Lussebulle. Pussi. Ja, då kanske pussi är bulle. Nej, pussi är påse. Bullpåse. Pulla. Ja, det kan det vara. Ja. Jag vill ta upp något. Ja. Som jag är arg. Mm-hmm. Är arg, ja. Under jultiden ska vi inte vara arg nu praktiskt. Välkommen tillbaka förresten. Tack så mycket. Ja, just fan, du har opererat dig. Ja, jag det vill jag bara. Okej, vi börjar. Vad hade du att säga först? Jag är på Wrapped. Jaha, ska vi ta det först? Jag kan inte säga. Jag har opererat örat, så jag är döv nu. Ja. Det var inte som jag tänkte. Kan vi bara gå igenom den operationen? Nej, det finns inte mycket att gå igenom. Somnar du? Ja, jag fick ju somna in. En liten stund. Ja. Och jag fick en utmaning av Rasmus att jag skulle räkna till 5. Ja. Jag kom upp till 60. Och 60? Vänta. Jag kom upp till, jag låg bara där och räknade. Bara, fan, händer inget? För det är jättekonstigt. Så han bara, nu kommer jag klicka här. Då tryckte han på en knapp. Ja. Och jag bara, nu kanske... Jag trodde han var klar. Aha. Att han liksom skulle ha. Nej, det var konstigt. Men jag har aldrig fattat vad problemet var med ditt öra. Även fast jag har sagt 13 000. Jo, men du har dålig hörsel, absolut. Nej, men det är ju någonting som inte vill vibrera. Den, just så var det, ja. Mm. Stigbygeln eller vad. Men vad gick igenom det, ja. Vad gjorde de och åt då? De satte in titan i örat. Så vibrerar det då, eller? Det ska göra. Du vet inte att det funkar. Nej, jag är döv. Nu hör du. Nu är jag helt döv. Hur länge ska du vänta då? Upp till en månad innan du börjar komma tillbaka. Åh, jävlar! Om det kommer tillbaka. Om det kommer tillbaka. Hoppas du har bra försäkring. Hur stor chans är det att inte kommer tillbaka? Hur stor chans är det att inte kommer tillbaka? 2. Men vadå 2? Jag vet inte. Fick du har väl hört? Ja, men jag är en på 1000. Fick du inga odds?
Det var ju dåliga odds. Han sa det? Nej, det var alltså, det är väldigt sällan det blir dåligt. Ja. Så. Mm. Jag har inte sett något papper på något. Men du har ingen försäkring? Fan, du skulle skita så suskigt. Det är ju skit. Du har ingen personförsäkring? Nej. Du har inte det? Nej. Nej. Nej, det är bra. Har du det, Fille? Nej, men jag tar det när jag flyttar hemifrån. Ja. Men det spelar väl ingen roll, du ska ändå ha en. Ja, men jag tror det är roligt att jag inte har någon försäkring. Du har väl någon sån här gammal barnförsäkring? Nej, det tror jag inte. Nej, när man fyller 18 så försvinner sånt. 18? 20 är det. 20 är det. 18. 20. Ja, när jag fyllde 18 så fick jag lära mig ett och annat. Nej, tydligen inte. Nej, tydligen inte är det. Nej, 20 har jag hört. Eller det är ju säkert olika. Det beror på vad det är försäkring för. Ja. Du måste väl ta upp en sinna. Vi 20. Jag vet att jag inte varit försäkrad så jag var 18. Nej. Nej, bra. Fan vad pengar jag kan tjäna egentligen. Tjänat. Jo, men ja, du... vet du vad som har hänt med på 4 år eller? Ja, vad far du inte där? Det här som vad far du inte försäkring? Ja, där det var när det här hände. Det var då jag fick reda på att jag inte hade försäkring. Ja. För se vad det är rätt. Ja, det där är ganska stort faktiskt. Ja, du hade kunnat fått säkert 30. 16 000. 30. 30 000. Nej, inte för handen. Jag pratade med någon prins Röllo. Ja, okej. Okay. 30 är nog bra. Mm, det är väldigt bra. Ja, du hade, jag säger, du kunde få 30, men nej, du hade ingen försäkring. Sen har jag ju lite andra. Ja, det... ja. 50, 60 000 sitter jag på. Mm. Kunnat få. Ja. Men jag är ingen sån här skattesmitare som bara nej, ska ha. Nej, jag tänker på alla andra. Ja, ja, just det. Du är en sån. Ja. Som bara inte tar tag i saker, kanske skaffa en försäkring. Ja, jag kanske dags att göra nu efter podden. Ja. Ska vi ringa? Men du ska flytta faktiskt. Det var vuxenpoäng. Och du ska börja plugga. Mm, han är faktiskt mest vuxenpoäng hela. Ja. Eller, ja, jag skulle nog säga att plugga är fan större än att skaffa hus. Nej, ja, du hyr. Nej, jag har inte köpt hus. Så det är verkligen inte lika mycket vuxenpoäng. Nej, det är det inte. Det är som exakt som att hyra en lägenhet. Ja, fast det är lite mer. Nej, du betalar bara extremt mycket mer. Ja, ja. Bara för att du ska känna dig vuxen. Ja, ja, ja. Ja, exakt. Ja. Nej, men operationen gick bra. Ja, skönt. Men jag är jävligt yr mellanåt. Mm. De är inne och petar på nerver och sånt. Mm. Så fan vad den vi hade spelat in då. Skulle jag till fira morsans 50-årsdag. Mm. Fan vad yr jag blev efter. Och full. Jag var inte så full faktiskt. Det gick ut så jävla snabbt. Mm. Ja, men jag hade svalt in med sprit. Jag drack ju bara vin och öl. Hade jag druckit in med sprit hade jag spytt. Alltså jag dog och gav den spydde i mun. Vi fick inte bära på filmen. Nej. Bara smärsta kakan och så bara... Man hör inget. Och sen bara springer jag därifrån. Ut i den dörren och bara fan. Nej, dricka sprit behöver inte göra mer alltså. Nej, men ni vet den där känslan när man är typ tom i magen. Och man typ känner så fort ens luktar på sprit. Mm. Så spyr du typ. Precis så var det. Ja, exakt så. Och ingen av oss hade ätit någonting. Mm. Nej. Nej, det bästa kombo. Nej, men så drog vi var ju här typ 2-3 timmar. Eller två. Mm. Två. Ja, vi 2 timmar var vi. Ja, ungefär. Och sen var jag hos morsan i 2 timmar med kusiner och familj och vänner. Och sen bara satt jag vid bordet och så här. Jag bara kände hela världen snurra så här. Skityr. Mm. Och då drog jag hem så låg jag i soffan och bara på flyga iväg kände jag. Fan, skityr och grejer. Men du är sjukskriven nu? Ja, fram till onsdag. Får du ens dricka när du är sjukskriven? Ja, det tror jag inte. Efter de operationer. Han fick sån här papper så bara inte ska drick inget. Inte alkohol. Nej. Nej, men jag brukar alltid utmana ödet. Ja, ja. Man lever bara ja. En gång. Ja, vill ja, man ju testa. Det. Men gör inte det. Nej. Drick inte efter operation. Nu så är det ju så här. Det är, alla ni har fått en wrapped. Spotify wrapped totalt. Mm. Jag tänker vi tar upp det. Är du sned? På wrapped. Ja. Varför då? Du ska få höra. Ska jag rabbla upp min första? Ska vi ta artister först? Vi tar artister först. Okej. Okay. Ska vi se vad vi har för rap då. Om ni gissar på min rap då. Hallå, det var skitmånga som hade konceptpodden på första plats på. Ja, det är kul. Jag såg den va. Hade du det? Oh. Hade du med? Ja, jag vet inte hur. Jag med. Hade du också? Jag hade vår egna podd. Jag är topp 5% alltså. Hela Sverige. 2900 minuter. Jag är aldrig inne på Spotify och lyssnar på podd. Jag är typ alltid inne på podcaster eller nej på Podplay. Podme. Podme? Podme brukar jag gå in på. Den prenumererar jag på. Ja, det är där Gilsi har. Ja, Gilsi har sin podd. Den brukar jag lyssna på. Mm. Så det är typ bara det jag lyssnar. Eller så lyssnar jag på, om jag bara vill köa någonting, Spotify är det enklast att göra allting där bara. Ja. Och så kommer ju våran podd på ibland. Ja. Jag vet inte. Men vad har du för artister då? Min första toppartist är Tony Anderson. Vart gick du in? Alltså,
Men alltså det är det som är så sjukt. Ingen av er vet vem Tony Anderson är. Alltså, ni två vet ju. Ja, ja. Men alla som tittar, alltså, ni kommer undra om jag är dum i huvudet. Men jag har ju delat han 3 år i rad. Han har varit 3 år i rad. Jag skrev till han förut så här. Ja, jag har ju också gjort det. Ja, han svarade ju. Ja, det är asskönt. Ja. Tony Anderson, det är typ en... Han gör bara instrumental musik. Ja, typ såhär, vad kan man kalla det? Nej, men lugn, vi har en lista som heter Brain. Varför den heter Brain är för att man lyssnar på musiken så, alltså man kan... Det är typ som massage för hjärnan. Ja, alltså riktig massage, det är typ så här terapimusik. Mm. Riktig terapimusik. Det är väl som var min toppet då? Och någon jävla drum and bass artist. Nej. Inte? Nej. Det är inte Tony i alla fall. Han är tvåa. Och Tony Anderson är tvåa. Han är topp 3 år igen alltså. Han är 3 år i rad har han legat på topp 3. Är det en svenne? Nej. Nej. Är det en rappartist? Nej. Är det en folklig artist? Nej. Ja, jag vet inte. om det inte är Tony Anderson så finns det nästan bara en annan. Jordan Kritz? Nej. Nej. Tänk som jag filmmusik. Hans Zimmer. Ja. Är det Hans Zimmer för din första? Han har också varit 1 och 2. Oh, Tony och han skiftar. Oh, jävlar. Hovet är 3. Du hade det förra året också. Ja. Men jag vet inte varför. Jag säger så här. Jag lyssnar fan inte mycket på hovet. Men när jag väl lyssnar på hovet, då lyssnar jag mycket på hovet. Jag kan få perioder ibland. Var men 4 har vi John Powell. Han är ju som gör filmmusik till dragtränare. Dragtränare. Ja, jävlar. Och sen har vi Eminem. Ja. Eminem. Ja, en vanlig, jag har 2 vanliga artister. Vem var du för då? Min första är Tony faktiskt. Tony Anderson ja. Också. Men jag alltid när jag sover så lyssnar jag på. Vad sjukt. Eller på den listan, vem har du mer då? Jordan Kritz på 2. Vem är det? Jordan Kritz. Han gör också som musik. Han är med i Brain listan. Ja. Han gör massa, han gör Spiral tror jag. Spiral. Ja, den är bra alltså. Ja, den jag tror alla mina toppartister är från den listan. För sen har jag Bortex. Bortex också från Brainlistan. Och sen Mattia Vlad Morleo. Jag tror det är också samma. Och sen Rob Simonson. Du är bara från Brainlistan. Det är för att jag sover alltid till dem låtarna. Ja, du tar ju upp så mycket när man sover. Alltså det, jag försökte faktiskt att få en podd längst upp. Och det är så här. Så jag ringde ju, vet du. Ja, det försökte få längst upp, men det gick inte. Våran podd. Men det är nog cred. Jag har 30 000 lyssningsminuter. Hallå, handen upp om ni lyssnar på vår egna podd. Ja, jag lyssnar inte på podden. Men vill du lyssna igenom så att det varit bra? Ja. Så men, man gör ju det med varje avsnitt. Men det sjuka är att jag, när jag väl sätter på den, då lyssnar jag hela avsnittet. Ja. För man fastnar. Ja, det är bra. Ja. Men sen, jag går inte in så här, nu ska jag lyssna på de avsnitt liksom. Men... Nej, men jag, när vi har släppt den, jag bara så här, men vi måste lyssna av det. Mm. Känner jag bara. Jag sitter ju inte, ingen av oss redigerar ju podden längre. Nej, det är jag. Så när den kommer ut, då är det bara, där, så klart. Bara. Men vad har du för låtar då? Men jag har inte tagit med artister än. Tony Anderson, Jordan Kritz, Eminem, Albin Limmel Dow och Motivation Speech. Vet du, jag var fan 0,005% av Tonys låtar, men det är för att jag sover till. Hur fan ser du det? Det stod, ja, det stod någonstans. Ja, det stod någonstans. Vad har ni för topplåtar då? Jag har Tenderness, Spiral, Newt, Heart Dust och Elias. Spiral är ju från basketfilmen. Åh, just det! Ja, fast den filmen är inte så bra. Nej, men låten är brutal. Den är brutal. Det är alltså, ni som lyssnar tänker att vi är dumma i huvudet. Men ska vi inte dela listan då? Ja, det kan vi faktiskt göra. När den här podden kommer ut ikväll så gå in på våran Instagram så kan vi faktiskt dela våran brainlist för att ni lyssnar. Ja, det är, ni fattar vad vi pratar om. Det är en game changer. Det är bra, ja, det är det. Det är det faktiskt. Det var inga bra topplåtar. Nej, men det är så här, de är betydelsefulla. Ja, det är de. För det, jag har haft Manuel 4-5 år i rad. Men det första året den inte ens touchar listan. Vart har vi topplåtar nu? Och nu är Baling. Det är ju en drum and bass låt. Och det är därför jag är lack på den här listan. Okay. För jag tycker inte jag har lyssnat så mycket på drum and bass. Nej, det har jag. Det har du. Det har du. Jag är väl... Ja, det har du faktiskt. Ja, sen har vi Viva La Vida. Ja. Den vet vi inte. Viva La Vida... Ja. Nej, den. Ja, då är det den. Med, vad heter de? Jag vet inte. ABBA kanske. Och sen har vi någon som heter Antarctica of Burst. Eller of Burst. Boost. Stan Smith, det är också. Drum and bass eller rave. Mm. Och sen en låt som heter Mariana.
Mariana. Marijuana. Just det. Synd att vi inte får sätta på musik i podden. Bara för att lägga ut på YouTube. Alltså. Jag har ju de här vanliga Brain-låtarna. Du har Brain-låtarna. Men jag också trodde faktiskt min Emanuel skulle vara långt upp. Vilka den, har du då? Den kör jag hela tiden så här, bara för att ha den på repeat. Men jag har Deep Waters. Bloom. Ember. Och Ancheton och The King. Det är alltså, vi gör så här till och med. Vi länkar i beskrivningen, På YouTube och Spotify, så får ni faktiskt lyssna på det. Ja, det är ska inte sova till alltså. Ja, men tänk så här, lägg er ner och bara blunda och bara lyssna nakna. Ta på er själva. Nej. Bara lägg er ner i soffan typ, sätt på lite nice sån här brain music bara. Tänk. En chans, och tänk, ja. Tänk bara. Mm. Det är ju typ som en sån här, vad heter det? Vad heter det mer så? Kamasutra. Nej. Meditation. Meditera. Och kommer du ihåg när vi körde hypnosmeditation? Har vi tagit det i podden någon gång? Nej, det har vi inte. Nej, vi kan ha gjort det. Har vi det? Ja, vi tar det en. Kommer du om vi har sagt det? Nej, jag vet inte. Vi gjorde en hypnosmeditation när vi bodde ihop. Mm. Och var det vart vi... Det var som att vi inte levde. Ja, men det var så skumt. Vi gjorde det en gång tidigare i gamla kontoret. Så la vi oss ner, så skulle vi sätta på någon så här, det är någon röst som man ska följa och lyssna och göra som man säger typ så här, i tankarna. Men då fastnade vi inte där. Men så gjorde vi det i vår gamla lägenhet. Hur länge sedan är det? Typ 1,5 år sedan. Ja. Skitlänge sedan. Var det inte när vi hade corona? Kanske. Jag tror vi gjorde så konstiga grejer när vi hade corona. Vi la oss i soffan kontra golvet, satte på den här musiken, och sen bara var det som att vi försvann ju. Kör ni högtalare eller kör ni hörlurar? Ja, vi hade den på högtalare. Och sen bara försvann vi båda två, typ vakna samt. Det var jättekonstigt att förklara. Det kändes som att vi var de två. Vi var att tiden hade stannat, ja, kändes det som. Mm. Det var vi två mot världen. Ja. Mm. Och det sjuka var att vi var så synkade också. När vi vaknade, båda bara så här, bara konstigt. Hade vi inte skrattat en fall? Jo, men vi gick in i köket och skulle äta. Vi var jättehungriga. det var helt sjukt. Och så här, bara vi skrattade så vi tjöt. Ja, och vi bara... Jag fick någon så jävla tanke bara, om vi går ut i vardagsrummet nu, så kommer vi hitta oss liggandes på golvet. Just det. Ja, det kändes som vi hade kommit ut i våra, det var jätteskumt. Och ingen av oss vågar gå in och kolla om vi låg där eller inte. Så vi tar ju högtalaren, vi har ju tagit med oss högtalaren hela tiden. Går vi in på toan, ställer den där, och så är det en lampa som typ lyser. Så vi kastar över en filt eller någon, eller en handduk över högtalaren. Och står vi bara där inne i mörkret. Och så är det som att filten eller handduken försvinner. Nej, det var så konstigt. Så springer vi ut i rummet och så ligger vi inte där. Nej, vi låg inte där. Nej, du är klart. Nej, det var jättekonstigt. Fan. Jag testade hypnos. Låter som ni käkat svamp eller något. Ja, det låter som det. Ja, det gjorde vi. Han sa ju i hypnosen, nu tar ni svampen, nu käkar ni svampen. Okej. Jag är allt som man säger bara. Nej, men det var faktiskt sjukt. Ja, det är jävligt konstigt. Ja, men vi pratade med Ballex om det där. Mm. Och han sa att det finns ju folk som har touchat den ordentligt när man har gjort så där. Ja, men det finns ju, ja, exakt. Så istället för att ta droger så kör en hypnosmeditation och kan nå exakt samma peak. Finns någon schaman som pratar om det på TikTok? Ja, då blir man dum ut sen när man gör för mycket. Bara, ja. Lever jag eller? Då sitter man då bara mediterar. Hallå, vem har mest lyssningsminuter? Jag hade 28 850. 28 000. Oj, jag har mycket. Jag har 142 600. Okej, inte så mycket. Va? 142 620 minuter. Jävlar. Oj. Jag har lyssnat mycket på SoundCloud också. Ja, jag har 79 000. Va? Och det är det första året jag har under 40. Jag alltid, men det är för att jag inte varit på gymmet lika mycket längre. Ja. Men fan kul. Mm. Det var Wrapped in. Voila. Det var Wrapped in. It's rap. Men i och med då att du har så många timmar, så är det ännu sjukare hur mycket du har lyssnat på topp 1 låten. Ja. Fattar du vad jag menar? Ja. Undrar hur många minuter du har på just den låten. Mm. Det kanske man kan se. Och jag såg på Tony att jag har 20 000 minuter med hans låtar. Oh, jävlar. 0,005%. Han känner cash på oss. Ja. Du borde också skriva, ska vi inte träffa göra en låt med Tony? Det skulle vara så jävla coolt. Jävla alltså. Sjukt. Men vi alla är ju... Vet du vad jag vill göra? Nej. Jag vill, i höst, Ville, så drar vi upp på Kebnekaise.
Mm. Och då vill jag ringa Tony Anderson. Skulle du med till Kevin Kajsa? Ja, nej, jag vill inte att han ska följa med. Nej. Jag följer inte med. Nej. Du, vi kan dra er bakom er. Ni kommer vara så arga på mig. Ja. Jag vill ringa Tony Anderson och fråga om jag kan ha hans låtar i Kevin Kajsa-videon. Mm. Det här var coolt. Det skulle vara coolt. FaceTime-man och fråga i videon. Tja. Jag har ju börjat kolla på Snabba Cash-serien. Eller jag har kollat nyss klart på Snabba Cash-serien. Hur många gånger har du kollat på den? 3, 4. Jag fattar inte. Nej, men det är, man tittar på Snabba Cash, så känner man ju, jag, det är bruska, vill jag bara rädda livet? Nej. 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 Nej, tack. Men det är mycket pengar. Nej, tack. Men vet du, jag har en idé. Nej. Jo, jag har en idé. Nej. Mm. Jo. Ja. Jag har en jättebra idé. Flytta till Alaska och kör vi allt därifrån. Mm. Mm. Off cam bara. Mm. Ni är inte på. Mm. Ja. Ni känns men så här, skeptiska. Om vi hade haft en tävling. Vem hade gjort mest pengar på en månad? Oh. Det finns inga regler. Och man får tänka på att det går inte att bli tagen av polisen. Alltså, det går inte. Nej, det är omöjligt. Vem hade gjort mest pengar? Du. Tror du det? Ja, du är sjukast. Du hade tjänat mycket. Vad hade ni gjort då? Vad fan hade man gjort? Det hade nog kört bil ner till något land och levererat knark bara. Men då måste vi få tag på knark. Ja, men det är väl ett samtal i väg, eller? Vad känner du med 100 knark? Eller 100 kilo knark? Nej, men det finns ju alltid någon som känner någon som känner någon som känner någon. Ja, det eller? Finns ju alltid någon som känner någon. Eller så skriver man ut på story på Instagram. Ska bara skriva till Odis Zäta. Ja. Förklart. Ja. Tvinga någon skicka över lite pengar. Ja. Ja. Alltså... Rånat en bank. Hade du? Ja, de har inte så mycket pengar alltså. Nej. De har inte det. Nej, inte längre. De har inte det. Det finns inga pengar idag. Men då åker det är bara digitalt. Men då åker jag till USA på en månad och så rånar en bank där. Jag har lärt mig hur banken funkar. Ja, men. Såg du TikToken? Mm. Jag har sett. Och du, banken har inga pengar. Nej, om alla skulle åka till banken och säga så här, jag vill ta ut 10 000 spänn. Det går inte. Det är omöjligt. Nej, för det är digitalt. Nej. Det finns inga pengar. Det är en siffra som står på ditt konto bara. Ja, det är så här det funkar i banken. Jag kollade på en dokumentär om det här också. Mm. När du lägger in pengar på ditt bankkonto så sparar de en liten procent av det. Och sen när någon annan tar ut pengar så är det någon som tar ut dina pengar. Ja. Sen går det så, sen får de bygga upp kapital på så sätt. Men sen är det egentligen bara lån, alltså ut in, sen bygger de på kapital. Jag såg på så det var någon amerikan eller något, någon stor, jättestor kreatör. Typ som lånar pengar till banken. Ja. Så att han tog ut ränta på det de lånar ut. Ja. Typ. Vet du sjukaste är? Men det är en av världens rikaste människor där. Om det är han kinesen. Jag vet inte om det är någon kines. Men... Han som säger debt. Det kanske var han. Det finns en nu, jag vet inte, jag kan inte outa namn. Men det finns en affär här i Norrköping som har som säljer saker. Mm. De säljer bilar. Ni vet vilken affär jag menar. Ja. En bilhandlare. Ja. Ja. Du vet vilken bilhandlare. Den största bilhandlaren i Norrköping. Ja. Så kom det in. Nu outar du. Ja, men nej, ingen, jag har inget namn här. Nej. Så var det en som kom in. Ja. Som hade typ så här mjukisbyxor, de sliten t-shirt och fan så här. Mm. Han bara, jag vill köpa 3 Lambos. De bara typ så här garvar lite åt han. Sen bara okej, vi får väl lösa så här, 3 Lambos. Och sen bara, men då blir det delbetalningen så här mycket med ränta. Han bara, nej, jag vill casha direkt. Mm. Så han cashar dem direkt. Sen var det ju, så satt de och pratade med honom, men hur fan har du fått dina pengar? Mm. Och då hade han sålt någon server åt typ Kina eller fan det var. Oj, så han fick hur mycket pengar som helst. Mm. Och det han gjorde med hälften av pengarna var att han lånade ut i banken. Så han fick typ så här några procent per år för att låna ut de här pengarna i banken. Mm. Och de procenten kunde han leva på. Det är sjukt. Så det var typ så här 50 000 i månaden han kunde leva på. Bara ränta. Att få pengar av banken för att han lånar ut pengar av banken. Mm. Det är så man utnyttjar systemet. Ja, det är... Men då behöver du ha lite cash. Sorry. Nej, men jag såg en TikTok bara nu. Han skulle ta ut pengar till sin podd. $250,000. Han fick ihop $100,000 kanske. Och de hade inga mer. De kunde inte skrapa ihop mer. Nej. Det är knas. Ska vi inte bara starta ett nätverk?
Vad kriminellt nätverk? Nej, vi behöver inte vara kriminella. Nej, bara starta ett nätverk. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra med det? Ska vi spåna lite idéer? Vad skulle vi kunna ha för nätverk som inte är kriminellt? Ja, men, tanken är att vi ska få in medlemmar. Ja, vi kan ju skapa ett stort nätverk. Uh-huh. Sprida ut oss. Men nu är det bara vi tre. Så vi måste komma på en plan här. Ett nätverk? Ett nätverk. Uh-huh. Vi behöver inte sälja knark. Okej. Okay. Men vad skulle man kunna göra istället? Sälja praktiskt. Sälja oss själva. Nej, dig. Bara sälja tjänster. Hallå, där då. Hur mycket pengar tror du hade vi fått ihop? Vi åker till Japan. Inte, alltså. Säljer praktiskt i en månad. Hur mycket pengar hade du? Men vad ska jag göra då? Du gör exakt vad de vill att du ska göra. Beställningar liksom. Du gör en meny. Och det är lite så här, du är i dvärg. Du är... Va? Ja, fatta loggan. Du ger ut en böcker så här med menyn. Och då är det du på framsidan med så här, jag ser dig som ett horn. Du har så här hornhjälm. Vikingahorn, ja. Du är en dvärgviking. Och du ska alltid klä dig så. Och det finns, du kan ge blowjob. Du kan ge så här viking blowjob. Och du är med tänderna. Ja, förrätt liksom och efterrätt, ja, och såna grejer liksom. Men jag ställer inte upp på det. Jo. Det var ingen bra idé. Du får ju procent. 5%. Ja. Nej, jag har faktiskt lite roliga grejer. Jag kör ju Reddit igen. Jag kör Reddit igen. Va? Vad har du gjort på Reddit då? Nej, men jag förra på den när inte du var här så hade jag någon Reddit så här, typ vad folk smörkade heter det. Ja, de hemligheterna hade jag sett på TikTok. Nej, det är Reddit där. Ah, okay. Jag gick in på deras Reddit-sida. Och här var det, nu är det engelska då. Men det här är någon som hade frågat, vad är något så här fakta som blows your mind? Ja, ah, okej, okay. Har du något fakta som liksom till mig som blows my mind? Or you can blow Joe. Jag har en grej. När man öppnar en ny tub, typ mjukosttub, så finns det ju på korken. Finns det en röd plupp där? Det duttar ner. Ja, du visste det? Ja. Ja. Nej, det visste jag också för länge, länge sedan. Men jag tänkte att många visste inte det. Nej, det visste jag. En sån grej till exempel. Jag har en grej som jag kom på nu. Ja. Det här har jag kanske sagt till er. Ett svart hål väger ganska mycket. Nej. Jo. Ja, det väger jättemycket. Hur mycket som helst. Vet du hur stort, så här stort, ett svart hål stort som en golfboll. Hur mycket väger det? Gissa. I kilo. 100 miljarder. Några ton. Lika mycket som jorden. Den då. Och vad väger jorden då? Ja, det. 4 kilo kanske. Det väger ingenting. Den svävar ju. Det måste vara mer än 5 kilo. Ja, lite fakta då som... Okej? Okay? Är ni beredda på att känna... Ja, kör. Du vet ni bara ibland när man ställer upp på sängen och man blir så här yr. Men yr. Ja, helt. Och lite svart, det svartnar lite. Ja, ja. Squeeza ihop skinkorna så slutar det direkt. Det står där, jag har aldrig testat. Men jag ska testa nästa gång. Jag gör det nu, ställ upp skitsnabbt. Kom inte ens upp. Ja, du spänner dem för tidigt. Ja, jag spänner. Du kom istället. Ja. Hallå, har ni det också? Bakstolen lite. När ni kör triceps på gymmet så får ni, så känns det i rövhålet. Ja, lite. Eller hur? Nej, ibland. Vissa muskelgrupper kan kännas i rövhålet. Det känns som... När jag kör ben, efter jag har kört ben, kan jag ha jättemycket stånd. Stånd? Nej. Eller jo, lite. Nej, men jag har faktiskt hört det, att vissa muskelgrupper kan kroppen reagera på. När jag kör triceps, så känns det som att någon pillar mig i rövhålet. Nej, men lägg av. Om jag hade... Det är inte riktigt så. Jag står och pumpar allt för hårt för att jag ska komma i röven. Nästa. Det kanske egentligen är någon som står och pillar i röven. Ja, det tyckte vi om. Det är Kia. Kia. Jag lyssnade på förra podden. Att du slickar med röven. Ja. Både på bollarna och i röven. Ja. Är det inte dags att sätta på en munkavle snart? Jo. Hon ska inte få uppleva de här grejerna. Nej, jag vet. Jag vet, men det är inte med meningen. Kia är en hund som gör så. Ja, hans hund. Ja. Okej, här har vi. Hans valp. 80% av Sovjet som är födda 1923. De dog under andra världskriget. 80%. Vad garvar du? Nej, men garvar du för att de dog? Nej, men nej, det har inte gjort. Ja, hallå, cool fakta.
Ja. Ja. Under Stalins tid så han utrotade ju också väldigt många, ja. Stalin? Mm. Ja, vem är Stalin, Fille? Någon. Ja. Innan han var det Lenin, tror jag. Lenin, just det. Där Lenin var innan Stalin, tror jag. Så var det. Stalin var ju samtidigt som Lenin, Hitler. Stalin, Putin. Ja, blir det. Mm. Tror du? Putin. Oh, snyggt, bror. Vill du höra en till? Liksom? Här då. George Washington, vet du vem det är? Ja, han är gammal president. I USA. Han dog ju 1900-talet. 1799. Okay. Ja, dinosaurier. De var upptäckta 1824. Så George Washington visste inte att det fanns dinosaurier för. Coolt. Ja. Nej, men att du bara outade han. Ingen innan det visste ju om att det fanns dinosaurier. Nej, men nej. Varför tog du just George Washington? Han var en stor man, liksom. Det, ja, det är skumt. Morgan Freeman är död. En död? Jag fick upp det på TikTok. Nej, han såg ju ut att vara död. Det var ju där. Nej, om han inte är död. Läckte sin video. Han är så gammal, liksom. Så att det, han ser han är död ju 86. Ut. Det läckte sin video om när han... Oj. Såg sådana grejerna. Det läckte sin video om, av när han skulle gå in i en bil. Ja, men det tyckte jag inte såg så jävla... Han såg ju döende ut. Han är... Mark my words. Han dör nästa år. Morgan Freeman. Nej, för många kändisar dör, alltså. Vilken kändis tror ni dör nästa år? Jag tror Sylvester Stallone. Hallå, ska vi göra ska vi kopiera Tack för kaffet? Och köra en liten dödslista? Ja. Ja, kan vi göra. Jag ska bara gå igenom här. Ja, kör. Det här. Vi landade på månen. 1969. Ja. Neil Armstrong. Fake. Vi har aldrig landat. Ja, vi tar den konspirationen en annan gång. Vi landade på månen innan någon kom på att man kunde ha hjul på resväskor. Det är invented, vad är det på svenska? Uppfanns 1970 och vi landade på månen 1969. Men inte det är lite sjukt. Jo, det är jävligt. Det är sjukt. Men resväska, vad fan? Men på riktigt då. En rymdraket som tar dig till yttre rymden. Eller en det är lite dumt faktiskt. Ja, det är jävligt. Det är det. Hur fan transporterar man sin resväska? Men lägg av. Gick man upp på den? Höll man i den? Ja, det var klart. Sin egen väska. Då hade man ju väl inte de här stora som vi har idag. De hade väl väskor och bar på. Påse. Alltså så här läderväskor. Jag googlar typ. Suitcase. Lädlappen. Nej, det sa jag inte. Lädlappen. Ja, man bar dem. Ja, jag säger kolla, det. Kolla, man bar dem bara. Ja. Det var en sån suit. Jaha. Det borde vägt hur mycket som helst. Det måste varit jättetungt. Jättetungt. Vad sjukt. Det, ja, det är vi, helt sicko mode. Vi är födda i fel generation. Ja, så det märker vi. Ja, det är ju helt sjukt alltså. När uppfanns julen, sa du? Julen. När uppfanns första julet? Ska vi ta det här då? Julen har alltid funnits. Nej. Jo. Har alltid funnits. Jo. Men det är tills någon uppfann det. Nej. När uppfanns julet? Ja, oh, shit, det måste ha varit jättelänge sedan. Jag tror 2000 år sedan. Nej. Jo. Tror du 1700-talet det Maya indian, Maya eller 1800. Inka stammen uppfann hjulet. Hur då? Googla. Inka indianer eller Maya stammen. När uppfanns hjulet? Jag för mig jag läste det i historien eller lektionerna när jag var liten. 5500 år sedan. Ja, vilka gjorde det då? Ingen vet vem som uppfann hjulet. Men vad fan fick jag lära mig om Maya indianerna? Sök inka stammen och hjulet. Men vad fan? Då får man ju lära sig fel i skolan. Ja, det får man. Här då. Det är mer, det här är sjukt. Det är mer träd på planeten jorden än vad det är stjärnor i våran galax. Det tror jag inte på. Nej, ja, jo, det är inte omöjligt. Fler träd. Vi har tre på en jord. Ja. Men det finns stjärnor i vår galax, i Vintergatan. Ja, det är begränsat. Vintergatan är ju inte oändlig. Ja, så är det. Utan det är ju universum som är oändligt. Fille, det här är fakta. Det är ingenting du argumenterar. Nej, det har man klart upp. Räkna varenda stjärna. Jag har. Och räkna varenda träd. Ja, det har de gjort. Ja, ja. De har ju suttit och räknat jättelänge. Ja, det har tagit 40 år liksom. Ja. 40 000 år. Det finns 3 triljoner träd i Norrköping. Ja, oh, jävlar. Och vem har kommit fram till det? I världen. Vem har kommit fram till det? George Washington. På 1700-talet. Ja. Här då.
Ancient Egypt. Vad är det på svenska? Gamla Egypten. Ja, de, när de... Nej, Egypten för fan. Vad sa du? Egypten. Säg inte Egypten en gång till. Jag sa Egypten. Nej, det gjorde du inte. Håll käften, Fille. Jag hörde Egypten. Håll käften. Du är dum i huvudet. Du är ful och äcklig. Ja, du också. Inte svärd på sig, skit och lite stryk. Jo. Nej. Alltså, lite mer så. Påsen. Ursäkta. Kanske. Ja, tack. Vill ni ha en puff? Nej, ja, nej, för de är så jävla dåliga. Nej, de där. Det är de inte. Jo, de där suger balle. Nej, men du, mamma. De antika egypterna. Ja. Ja. Och mammutar, de var fan samtidigt. Det där är bara fakta. Det är inte någon jävla mindblow. Jo, men du vart ju lite mindblow. Eller? Jag tycker nej. Här då, den här är ju mindblown. Jag tar den på engelska. Okej? Okay? Mm. The earth is traveling through space at 2.1 million kilometers per hour. Mm. Mm. Relative to the cosmic background radiation. Vet jag inte vad det är. Nu då till grejen. Which means by the time you finish reading this, you have traveled rough 870 Jag slutar lyssna för länge sedan. Jag vet inte vad du säger. Jag vet inte vad du snackar om. Nu tar jag. Jag skulle inte kunna sitta och lyssna på en föreläsning så rastlig som den. Det skulle inte gå att sitta där och lyssna. Jag tar den på svenska. Oh, fan. Jorden aj. Rör sig 2,1 miljon kilometer timmen rör sig jorden. Ja. Så det är sekunden eller? Nej, men kilometer timmen sa jag ju. Ja, just det. Så när du har läst klart det här nu, då har vi... Då har vi Tommy färdas 870 mil. Ja. Ja. Jingel på det eller? Nej, jag har en till här. De är så jävla dåliga. Nej, jag måste paus. Saharaöknen var en gång under vattnet. Ett hav. Ja, jo. Ja, jo, det vet man. Du kan hitta seashells där. Snäckor. Snäckor fortfarande. Ja, coolt. Ja. Ja. Det har också varit under jord, eller under så, havet. Det var tack för mig. Mm. Ja, nej, men jag ska ta åt mig de här siffrorna som jag fått av dig nu. Mm. Det är ju, det kan vi faktiskt prata om. Nej, jag ville ju prata om något i början. Vad var det? Åh, just det! Nyårslöften, det är snart dags. Vi har tog det här förra året. Mm. Det är bara vidare människor som jag gör. Ja, det är bara vidare människor som jag vet. Men nu... Så nu ska vi ta ett varsitt. Ja. Har ni följt förra årets nyårslöften? Jag vet inte ens vad det var för något. Nej, det är inget. Nej, du hade inget. Ett mål var att vi skulle jobba med det här. Bara. Ja. Skit sig. Ja, det gick åt helvete. Det gick åt helvete. Ja. Men har du något nyårslöfte personligt? Alltså i hur du fungerar som människa? Det är lite tomt faktiskt. Snurra bara lite. Ja. Nej, ta tag i saker kanske. Men nu har inte allt legat på mig riktigt. Nu har det legat på mycket fysiska skador också. Ja. Inte skador, men... Skylla dem bort. Operationer. Testa och gå in i 2024 med knöl i röven. Dö av ena örat. Nej, och sen kan du bara ha en tand också. Nej, som du ska rycka ut och en massa annat. Och vara sjuk i två år efter att ha tagit en jävla coronaspruta. Nej, jag är korrupt i hela kroppen. Ja, det... Allt bara fallerar. Men då kanske jag känner på riktigt att jag dör nästa år. Du kanske ska göra något. Du får skratta. Nej, jag tror det själv. Det är dags. Ja, det är dags. Jag har fått en uppenbarelse. Okej. Okay. Du har träffat Gud. Nej. Då är det definitivt inte ditt år nästa år då. Nej, det kan vi inte säga riktigt. Men det var ju nästa år du skulle göra, man sa. Du skulle plugga. Ja, men jag tror inte jag hinner. Men jag kanske bara ska säga upp med, gå på lite A-kass och leva livet tills det är kört. Ja. Ja. Ja, men det lät så bra för några poddar sedan. Han bara, jag blir vuxen nu, jag ska plugga. Jag ska, men nu är allting släppt nu. Du går väl lite upp och ner. Nej, men det är inte jag. Men nu har jag känner att det är kroppen. Kommer till fatt liksom. Men jag vill ju saker och ting. Men ja, kroppen tillåter mig inte riktigt. Nej, så det blir inget plugga nästa år. Jo, om jag hinner. Om du hinner. Om du hinner, ja. Det är bara... Du får börja snart. Så att du... Komma in på skolan också. Ja, exakt. Ja. Ja.
fan. Nej men positivt har varit. Vad säger jag? Dö, ja. Men jag har inget jävla. Men fuck det där skiten då. Fille, har du något? Men jag känner att vi lever nuet. Ja. Vill jag. Ja, det är lika nej, bra. Nej, men så här då. Jag vill bli bättre på att ta tag i saker. Mm. Men sen så, ja, jag vill bli bättre på att ta tag i saker. Ja. Vad vill du ta tag i då? Mig själv. Dig själv. Ta hand om mig själv. Mm. Fille? Mm, jag vill komma tillbaka lite i rutiner. Jag känner att jag slappar lite nu. Lite så. Med allt. Mm. Och sen är det ju mycket man vill göra såklart. Men jag känner att jag kommer aldrig dit liksom. Nej. Men finns det någon bakgrund varför du inte kommer dit? Nej, nu har jag mått dåligt typ. Men jag känner att jag behöver göra något annat än vad jag gör liksom. Vad vill du göra då? Jag hörde att du skulle sälja datorn. Ja. Jag kommer göra det. Men just nu har jag lite projekt som jag ska så du måste klara. Ja, men det måste jag faktiskt. Men inte så dyrt. Men vad är det du inte mår bra? Nej, jag mår inte bra. Nej, jag mår inte bra. Stress överallt och alla ska ligga i med någonting. Ja. Du känner det press? Ja, press överallt. Prestationsångest. På saker som inte ens behöver vara så. Men vad grundar sig där? Jag vet inte. Tänker du jobb? Tänker du allt. Personligt? Kaos överallt. Ja, går vi vidare. Nej men det här vill ja, jag vet inte vad det är. Det är bara kaos överallt. Men stress och det är mycket att göra fast det inte är så mycket och jag vet inte fan. Mm. Lite identitetskris kanske? Nej, det är det verkligen inte. Nej. Nej. Jag har en identitetskris. Det är bara allt runt om. Mm. Börja göra något nytt då. Börja göra en ny start. Jo, jag ska göra det. Vad ska du göra då? Ja, vet inte. Alltså jag tror allt alltså så här, jag måste göra något nytt för att vi komma igång med allt annat också. Mm. För nu känner jag, nu är det en grej där som är kaos och där är en kaos och då blir jag kaos. Mm. Min hälsa blir kaos och jag vill inte göra något åt det liksom, för allt ligger på liksom och pressar typ. Mm. Jag vet inte. Alltså, jag fattar lite vad du menar. För jag känner typ nu när jag kommer flytta, då kommer jag vilja börja ta tag i mer saker också. Mm. Så någonting behöver hända liksom. Ja, något nytt. Och det ska inte behöva hända någonting större för att man ska ta tag i resten. Nej, jag vet. Det är dit jag kanske vill komma. Det är så det. Och ta tag i saker. Mm. Men ja, jag är lite på Fille sida också. Fan. Och 2023 var inte det bästa året. Det var mitt bästa och sämsta år. Kan jag mitt säga. Bara sämsta. Men sämsta versionen av mig själv 2023. Mm. Någonsin. Min bästa och min sämsta har jag på det här året. Det har varit bäst, alltså mina bästa moments och mitt bästa grejer i livet och mina sämsta och det sämsta jag någonsin mått i hela livet, tror jag. Ja, både och. Ja. Ja, känner Rasmus då? Ja, jag vet inte faktiskt. Nu när jag sitter och tänker när du pratar om du vet så här, att någonting behöver hända. Mm. Jag tänkte på när vi i lördags hade begravning. Nej, var det lördags? Fredags hade begravning. Och vi var hela släkten hos morsan. Oh. Kände du att det var en helt annan energi bland alla oss än vad det brukar vara? Ja. Kände du det? Mm, gjorde jag faktiskt. Jag satt och pratade med Emily om det här. Alltså det, jag och min kusin som jag umgicks med hela tiden när jag var liten. Mm. Att vi var alltså bonda, som, alltså vi var bästa vänner. Och typ så här, förut... Eller, ja men typ för när vår gudfar levde, hans pappa, så tog man lite allt för givet. Såhär, man, ja, man pratade inte lika mycket med alla. Man typ var lite för sig själv när släkten var på middag och det, såhär. Men nu när hela släkten var samlad efter en sån här tragedi har hänt, så märkte man verkligen så här, ingen tog någonting för givet. Nej, att vi har det där. Utan det var verkligen såhär, det är också såhär tragiskt att någonting behöver hända för att man ska helt tänka om. Ja. Men problemet då är så här, Emily sa det, ja, men sen går det ett år, sen är man där igen. Ja. Spelar ingen roll om du så här, om man gör någon stor drastisk förändring i livet, då kommer man i jävla hamstul igen. Spelar ingen roll om du så här, man bara så här, okej, boys, vi skiter i allt nu. Vi drar till Dubai. Vi bor där och bara försöker bara. Men då kommer det komma någonting annat. Ja, men då kommer vi säga, okej, vi säger att vi lyckas i Dubai då med podden och vi kör lite YouTube där. Sen är det så här, hopp, här sitter vi i en lägenhet och nu sitter vi i ett hamstjul. Vi gör samma sak. Mm. Fast det är inte säkert. Vi missar grejer, absolut. Men det finns ju chanser då man verkligen inte kommer tillbaka alls. Nej, så är det ju. Jag vet inte, det är så men ja, det är ju mest troligt att man kommer tillbaka på något sätt, ja. Ja, det är svårt som fan alltså. När bomban den gör så finns det ju alltid ett djur där.
Ja, det är, för att man ska komma bort från hjulet så måste du göra någonting aktivt och någon aktiv ändring hela tiden. Annars kommer du alltid komma tillbaka till det där. Men ja, på tal om er begravning så fick vi en massa kommentarer vad som har hänt med mig då. Det var ju min farmor som har gått bort då. Så det var både operation och där. Ja. Men det var riktigt konstigt faktiskt att det hände oss alla tre samtidigt. Ja, verkligen. Verkligen. Nu kickstartar vi nästa år. Men det är sjukt att man ska behöva så varje år ett kapitel. Då stänger vi 23, nu är ett nytt kapitel. Fast det är i samma man jävla liv. Man måste ju göra så. Ja, men det är i samma jävla liv man lever. Ja, det känns som att man får lite nytt hopp när det kommer ett nytt år. Ja, man får väl bara ha det i bakhuvudet. Nu satsar vi nytt här. Fast man inte ska behöva göra det. Men det är ändå något undermedvetet som kanske gör någonting. Men hur har ditt 2023 varit? Liksom? Har du känt? Har varit bra, dåligt? Liksom? Ja, men halva 2023 har varit bästa tid i mitt liv. Jag är, alltså, nu när jag träffar Emily. Jag har verkligen känt så här. Alltså om man bortser från jobb och allt sån här jävla skit. Så känner jag så här, det här är den jag vill leva med resten av mitt liv liksom. Och du vet, man ser en framtid ihop, man ser barn, man ser vi ska få hund. Alltså mitt privata liv har verkligen varit så här, 2023 har verkligen varit det bästa året i mitt liv. Arbetsmässigt vet du, fan, jag orkar inte ens tänka på det liksom. Nej, det är väl de bra sakerna som har hänt det här året har ju touchat mycket. Som resan. Oh, ja, Europaresan. Den var ju den touchade hela året. Den var så jävla fin. Den var bra faktiskt. Europaresan med alla boys. Vi bara, alltså fan vad jag saknar det där. Det var kul. Det är dags att göra en till i vår. Vi gör en till. En liknande. Vi gör en liknande. Fast vi åker till Balkan istället. Ja. Ja, vi åker en annan väg. Ja, vi åker till Grekland. Ja. Billigast. Ja. Åka igenom Balkanländerna. Ja, faktiskt. Så vi spänn från Bergs bara. Ja, men så lever vi i Makedonien. Vi kör alla de här billiga länderna. Faktiskt. Vi borde göra en sån här resa igen. I en månad. Va? Lever vi som kungar i en månad. Ja, faktiskt. Nej, man sitter och tänker mycket. Ja, och därför så länkar vi brainlistan så får ni sätt på lite brain och tänk på sådana saker som vi reflekterat över. Exakt. Nu så kommer ni fatta vad vi menar. Ja, verkligen. För nu är vi inne i riktig brain... brainstämning. Ja, det var det var lite deep. Men det är viktigt också. Det är viktigt att dela med sig. Och... Jag tror det är viktigt att ha någon att prata med. För jag kommer att tänka på det när jag och Emily pratade. Hon bara, ska inte du ta hit dina kompisar någon gång? Jag bara, jag har inga kompisar. Jag har praktiskt Bossan och Benga. Och sen har jag mina kollegor liksom, men de orkar inte upp. Men så här, vi jobbar ju. Vi jobbar ju. Nej, men så här, mina vänner, är ni två och Bengan? Och Kenta typ. Men från min sida är väl typ likadant. Jag umgås ju bara med två, tre kompisar. Ja, parallellt, knappt längre i veckorna. Och sen är det vi som träffas spontant lite då och då. Och poddar och så. Hur ofta är det, eller hur många är man kan sitta och prata så här med? Det är inte många. Jag har typ inte någon. Jag är ju ganska öppen om det. Bengan har jag. Min Bengan i mitt hjärta. Bengan kan man ju prata om allt med. Sen har ju de blacka gänget. Men det umgås jag inte med. Nej. Längre. Där sitter man ju och spelar lite Fortnite och sånt. Ja, på tal om det här, Fille. Ikväll ska vi spela. Lite Battlefield. Nej, jag har inte tid för det. Nej. Inte ikväll har jag faktiskt inte tid. Vi kan spela Battlefield. Kom igen. Du swishar med 80 spänn så laddar ner. Bra. Kör vi det. Snyggt. Ja, det var allt för idag. Hoppas ni tyckte om det här. Ja, och inom väldigt snar framtid så kommer en ny YouTube-video upp när vi bakar lite fulla och blindstumda. Den är skitrolig. Så om ni har lyssnat på det här så finns det och titta på också. Exakt på Konstapodden på YouTube. Och om ni har tittat kan ni kolla på. Nej, lyssna på såklart. Ja, vi tar med. Om ni har tittat så kan ni lyssna. Självklart, ja, bra första försöket. Ja. Så får ni ha det väldigt bra. Och på tal om något helt annat kan vi ta också, så vi inte gör en falska förhoppning här. Det blir ingen jullåt. Nej, just det, blir ingen jullåt. Jag tänkte säga att han skatt dog, men det gjorde han inte. Kevin. Nej. Var det därför? Nej, det här måste du klippa bort. Alltså. Nej, synd om man. Jättekonstigt. Skatt dog.
Nej, det gjorde den inte. Producentens katt nej, dog. Nej, det gjorde den inte. Den har inte dött. Nästan. Nej.